Det här är dagen efter Sirius avancemang till Allsvenskan. De starkaste glädjetjuten har väl lagt sig vid det här laget och nu väntar en ny verklighet. Externa finansiärer kan inte längre bidra på samma sätt och den nya arenan blir klar först om 2 år. Pengar styr idrotten tyvärr ganska mycket idag. Eller tyvärr, det är så är det. Och det är ju tiden som har gjort det på det viset. Ni kommer få de pengarna ni behövs nu då, den här kommande säsongen? Det kan inte jag sitta här och säga, men jag hoppas att många tycker det är kul att vi går till Allsvenskan och vill vara med och bidra. Domare Magnus Lindgren blåser av. Sirius vinner matchen 1-0 och är klart för Allsvenskan 2017. Det är 42 år sedan det senast spelades allsvensk fotboll i Uppsala. Sirius har länge försökt komma tillbaka och med hjälp av miljardären Bengt Ågerup gick det till slut. Ågerups pengar kommer dock inte att kunna hjälpa på samma sätt i framtiden. Eftersom UEFA och FIFA har satt stopp för tredjepartsägarna av spelarna så får klubben nu stå på egna ben. Vi tror att Uppsala kommer att vakna lite grann. Det har varit trögt med sponsorpengar och så när man inte ligger i högsta divisionen. Så jag tror att allsvenskan i fotboll är något helt annat idag än vad det var 1974 när vi var där. Så att redan idag känner vi väl av en glädje i stan och jag tror att många är villiga att hjälpa till. Det är redan klart att Uppsala kommun har klubbat igenom en ny studenternas, men det är en arena som står klar först om 2 år. Förhoppningsvis är Sirius då kvar i finrummet och får spela allsvensk fotboll på den nya arenan. Det kommer att vara en viktig pusselbit. Vi har väl lite trassligt fram till den står klart, men sånt brukar man kunna lösa.